Hej och välkomna till en YouTube-video. Då ska vi göra någonting såhär läskigt. Aldrig vad som kommer hända att ske. Men vi ska göra lite såhär inverted makeup challenge. Och det betyder att jag ska göra min sminkning helt tvärt emot vad jag brukar göra. Så det jag brukar avsluta med ska vi börja med. Och det jag brukar börja med ska vi sluta med. Vi ska avsluta med primer. Och vi ska börja med fransar. Vi lär mig hur det blir. Men välkomna. Och vi ska börja då med att ta lite fixplats från MAC. För att det är vad jag alltid avslutar med. För det är en såhär nice och fin touch finish. När man har gjort smink för att få det verkligen se finished ut och verkligen smält ihop till ett. Men vi börjar med den. Och det som är så bra med den är att det står ju också att den är ju prep också. Så man kan ha den innan så det. Och då börjar vi med första fransen. Och då sitter första fransen på och det här var fett jobbigt och fett svårt. Men den sitter på och det är det viktigaste. Wow! Fransarna är på och vi ger ett steg närmare ett resultat. Nej, men nu är vi klara med fransarna så ska vi köra lite mascara. Då har jag den här från Isadora och jag tycker den är funkar helt okej. Så jag tycker inte någon mascara kan wow. Kanske bara min teknik som är dålig, men jag tycker ingen kan wow. Någonting jättepositivt med att man gör mascara under ögonen innan man gör foundation. Det är att jag kan göra så här bara. Bort med den som kommer utanför. Men du har varit utdraget sträck, men jag var där med 100 år. Och då, mina kära vänner, är det dags för ögonskuggan. Och jag vet inte riktigt vad jag ska göra, men vi gör vad vi gör. Och då börjar vi med att vi ska göra inner corner glow on. Cause det är vad jag bör avsluta med när jag gjort min. Så att vi ska glowa i mitten. Inget annat ska glowa. Och sen när jag gjort det så gör jag glowen här uppe. Liksom man bara kommer här och bara här kommer inte ens synas sen. Men vad är det om 100 år? Och då hittar jag inte ens min vanliga borste så att det får bli så här. Och ja, vad mycket glow. Sen så tar vi vår palett, vår lilla borste. Doppar in den någonstans och känner att det blir bra. Och sen så ska vi ju börja här. Nej, hur gör jag egentligen? Men okej. Okej, nu kör vi. Och jag vill inte heller dra bort fransarna. Ja, det här är ett mysterium. Hur kommer detta sluta? Vad kommer ske? Vad kommer hända? Tänk att det här blir jättesnyggt. Och jävlar, det har redan blivit fläckigt. Jag återkommer alldeles strax. Jag tänker lite så här, det ska bli enkelt, det kommer bli smidigt, det kommer bli nice. Och nu kommer jag kunna, jag får dösa under fransen. Och jag kan inte så, och så kommer och så måste man sitta med borsten och verkar så här. Det här går inte, nej. Men, jag känner så här, vi har tagit det förbi oss ögonskuggan. De ser knappt likadana ut, men liksom jag sitter verkligen så här. Alltså det här är inte min normala ställning att hålla en pensel. Jag håller alltid det här hållet, för det är så jag känner. Jag kan inte bara, Och nästa steg är ögonbryn. Och då var mitt första ögonbryn klart och jag vet inte riktigt vad jag gjorde. Så jag testade en ny teknik eftersom jag kände att det skulle vara lite inverted. Så att jag körde med dippomaden som jag inte körde på jättelänge. Alltså den har till och med uttorkat. Så jag har en droppe olja i det för det är bara, hej, den är så turkat. Nej, men så här ser den ut nu. Och jag känner lite så här, alltså vad är det här för ögonbryn? Det ser ut som en snigel. Ni minns av de här små mördarsniglar som ingen vill ha. Såna. Make the other eye. Bro. Jag känner just nu att jag har två sniglar som bara hälsan. Vi är tillbaka. Och jag bara, oh no, inte sniglar på mitt ansikte. Men vad gör det om 100 år? Fan, det är nästa steg. Och då är det dags för nästa steg. Och det är dags för en liten highlighter. Och då kommer jag köra med den här som är från Makeup Revolution. Jag tänker så här, jag kan inte köra med en vanlig highlighter. Det kommer inte synas någonting alls. Så jag tänker att vi kör en liquid highlighter där jag brukar köra min highlighter. Och förhoppningsvis så kommer det fortfarande synas lite genom foundation sen. Får vi hoppas. Så vi kommer att köra lite blup. Och blup. Åh, vad kall den var. Det ser ut som att jag bara, Jag kommer kina. Och let's blend it out. Och liksom bara blend. Jag vill kina som solen. Ni vet att det är jävla som man kan ha för mycket highlighter. Jag tror jag precis har kommit till det här stället. Så ser ni this glow. This is glow. Alltså jag skiner. Av varken. Alltså det är kaos det här. Men
Då highlighten klar och redo. Och då mina vänner, så är det dags att bronsa mitt ansikte. Och jag ska bronsa mitt ansikte. Så att folk kan sluta tänka på den här highlighten. Och för att jag ska få det här lite ännu mer mörkt, så är det ju vintertyp. Och jag tog min sommarbronzer. Jag känner att det reflekterar min highlight väldigt väl. Och gör så att den poppar ännu mer. Ja, men jag känner att detta är en succé. Och då, mina kära vänner, damer och herrar, så ska vi contoura. Så vi ska contoura till näsa, kindben, käkben och panna. Och nu när vi har fått de här perfekta kindbenen och käkbenen som alla älskar, så är det dags för... Jag känner lite så här, efter den här upplevelsen, vem kan inte kalla mig för makeup guru? Liksom, jag är the ultimate makeup guru. Vem vill inte se ut som mig? Och nu kör vi lite rouge för att jag känner att mina äppelkinder måste synas lite mer än vad de gör. Och det viktigaste som finns när man ska köra med sin concealer är att man måste baka den först. För att verkligen få ett nice och fint resultat så måste du baka så att din foundation verkligen har någonting att sätta i. Och sen när du har bakat så är det bara att dutta på din concealer här under ögonen. För du vill ju verkligen, verkligen, verkligen täcka dina mörka ringar. Och nu när vi har satt pudret först, då kommer vi verkligen dölja allting. Och allt kommer bara kan boom borta och verkligen sitta fast där det ska. Och så när du har fått på dig en concealer så vill du verkligen täcka den, för att den måste täcka inte allting. För att verkligen få den här jämna och fina nyansen i hela ansiktet. För det kan behövas, eftersom att allting nu ska bara bjudas ut och bli en fin, nice, jämn miljö. Och glöm inte din fjortislinje, för ingen vill ha en fjortislinje. Om du inte är fjortis såklart, då är det okej. Nej, det är inte, vi dömer er i smyg. Och nu för att få det här fina, nöjsiga resultatet, så ska vi ta lite primer. För primer är väldigt viktigt för att din smink ska sitta ner. Och ja, jag behöver ju fukt för att jag har ganska fuktig hy. Och så avslutar vi med lite primer så vi verkligen får den här fuktigheten och niceheten. Och verkligen bara, nu kommer vårt smink sitta hela dagen. För jag känner ju det. Den här highlighten och bronsen, den behöver sitta. Ser ni hur vacker jag är? Man kan köra sin sminkning tvärtom. Allt går med viljan. Men tack för att ni gillade. Tack för att ni kollade. Hoppas ni prenumererar. Så syns vi snart igen. Puss och kram.